Lika bra att jag inte är med kanske. Och tiden är inne för game nummer 2 mellan KG och JZ. Och orankade terran currently. Infested terran dessutom. Han är infested terran. Han har... Varför är han infested? Är det för att han har den portrait? Ja. Ja, okej. Och i våran högra hörna, högst upp, har vi våran älskade Sörg, JFZ. Oh yeah. Hashtag RDRSL. Just det. I det vänstra hörnet har vi ingen Sörg. Han är ingen sån här Sörg-skum. Han är Terran. Han spelar riktigt bra. Han är KG. Scouting-överlåden kommer gå åt rätt håll direkt. Och vi får helt enkelt invänta och se vad som händer. Se om vi kommer få en lika skum start på det här gamet. Jag skulle ju tvivla. Eftersom detta är en 4-player-map så kommer ju inte JZ vara säker på vad sin motståndare spånar. Så han kan inte skicka ut 3 drones så tidigt. Man gjorde. Han vågar inte gamla med andra ord. Nej, det känns inte som det är värt att gamla. För tar han fel håll så är wallen typ redan uppe när han kommer dit. Så då kommer man inte så långt med det. Men han kommer gå för hatch first igen. Helt enkelt. Det är väl hans varumärke nu. Tänker på vad han har gjort innan. Också se ut en scouting drone. En väldigt safe start ändå från JZ. Han känner sin motståndare ganska väl tror jag. Jag tror han känner att han, det finns inget hot i början. Inget hot senare i gamet heller. Med vad vi har sett heller. Men, ska du inte föreslå seger? Nej. Det är klart att det står lika i... Okej, JZ leder med any supply. Men det är ganska likt. Gas på väg upp för KG. Sina första marines på väg. Och han stänger upp en till barack också. Eddie kommer åka och scouta JZ's boss. Det är var sin sögmotståndare är placerad. Sin engineering bay faktiskt. KG så här tidigt in i gamet. Det är intressant val. Om man annars väljer att gå för en väldigt tidig plus 1. Eller varför? Varför engineering bay undrar jag. Planetary? Det undrar vi alla om. En planetary rush? Alltså... Med tanke på förra gamets status skulle inte förvåna mig. Men Planetary Russian kommer nog bli stoppad för Sörjningsen kommer äta upp den SCV:n. Nej, det är plus 1 faktiskt. Det var inget så farligt som en Planetary Rush. Det är plus 1 på Engineering Bane. Det är lite mer safe. Tech Lab på väg kommer kunna gå för sköldar på Marinesen och kommer kunna gå för Stimme en till barrack på väg. Så barracks heavy play just nu. Okej, KG. Söglingsen kommer scouta att det inte finns någon expansion. Söglings speed är halvvägs framme. Och ja. 16 söglings faktiskt på väg nu från JZ. Det är ingen skämtintress på väg va? Nej, men han kommer försöka gå för lite aggression men det kommer inte direkt funka. Reaktorn är låg förvisso just nu. Men det är fortfarande en bra wall med så här många marines bakom så är det inte värt att slåss där. Men det är klart, Banelinestet kan ju vara på väg. Linsen är på väg. Men kommer vi se ett Banelinest? Det är frågan.
Han har tagit några extra, han har tagit en till gas. Väldigt ont, det händer inte mycket här. Nej, det ser inte ut som det blir någon Bailinest. Factory på väg för KG. Ja, där kommer Bailinestet. Kommer Bailinestet. Åh, han skannar precis när det är på väg ner. Vilken tur för KG. Hur kommer han reagera på det här? Kommer han hinna? Eller han har TechLab. Frågan är om han skulle hinna och swappa mellan... Nej, det gör han. Han kommer ju inte göra det för han har Stim på väg. Det kommer göra det. Men han kanske går för, kommer kunna hinna gå för en mina. Och en mina kan göra väldigt mycket. Nej, han går för reaktorn. Han är inte orolig för Baneling-hotet just nu. Mer Sörlings på väg för JZ. Och vi kommer se nu. Baneling-nästet är klart. Han har dem markerade. Sörlingsen kommer gå upp och scouta lite. De kommer se. Och nu ser vi att vi har 12 Banelings på väg. Ringsen står så nära. Wallin. Nej, han kommer gå ut. Han hinner inte ta dem. Han kommer gå ut. Nej. Vad kommer JZ att göra? Han kommer bort honom. Han kommer gå in med Banelingsen. KG, hur reagerar han? Och många Banelings går dock in. Går dock in i, vad heter det, en Marauder. En Reaper kommer ut. Men Sörlingsen är inne i KG's bas just nu. Och de kommer kunna döda i stort sett varenda SCV. Inte många Marines är vända tillbaka. Utan KG väljer istället att gå för base trading just nu. Spinecrawlers är på väg upp. Men jag tror inte de kommer hinna. Sörlingsarna har blivit utskickade ur KG's bas. Men det är just nu här actionen sker. Banelings morfas in. Men de kommer bli kastade i stort sett. Drones är dragna. Från minerallinen. Men det är så många Marines just nu. Men Banelingsen. Ah, de lyckas ändå inte. Men Sörlingsarna borde kunna klina upp detta. Om Spinecrawler blir klar med. Nej. Tre Marines överlever. Men de är överstimmade, så det heter duga. Om de går på den här queenen eller Sörlings så är de... Ja, okej, de är det. Jag säger att han håller den, men han har ändå förlorat en hel del. Det är dödat 20 workers för han, medan JZ med sina ling run by fick bara dö på 12. Ändå så har JZ förlorat det dubbla i Mineral Last. Så? Okej, ja. Unit lost. Bainsen kostar ju väldigt mycket när de dör. Jag tänker att det är en ganska stor investering. Och han sprängde ju iväg 5 stycken på Marauder typ. Det är inte så värt att göra det. Så enkelt är det väl. JZ kommer följa upp där. Kommer han fortsätta att vara lite aggressiv eller... Du kan inte springa upp där. Där kommer du inte förbi. Inte utan Banelings. Men... Han backar hem helt enkelt. Han känner att han är gjort nog med skada. Han leder ju faktiskt ändå i drones ganska massivt med 42 mot 17. Ja. Han har ju en väldigt fördel i inkom just nu. Så... Eller? Nej, det har han inte. Hur går detta till? Jo. Det måste ha varit mulesen som varit uppstackad en del. Ja. Jo. Vad det som var skillnad. Okej, mules, man ska aldrig underskatta mules. De är bland de mest OP i gamet. Lite mines för KG. Vi borde ha det här. Nere vid Natural. Vändcentret. Är klart och han ändrar om det till en orbital command. Men vad går JZ för? Jo, han har Grooved Spines på väg. Han kommer gå för en push med Roaches och Hydras. Troligen. Han har inte Roach Speed på väg. Precis. Så vi kommer se en Roach Hydra push från JZ. Den kommer vara ganska farlig. Hellbats väljer KG att gå för.
Hellbats mot Roaches, ingen bra idé. Ingen bra idé alls, nej. Tyvärr. Hellbats är bra mot mycket. Roaches och Hydras är dock inget av dem som det var mot. Det är en tankeunit med 135 HP. Men tillräckligt tanke är den helt enkelt inte. Ännu en gång inte lika massiv creep spread det här gamet. Men den duger. Den duger. Roaches på väg nu för JZ. Inga Hydras än. Man har fortfarande inte uppgraderat muscular augment, vilket är speed för Hydras. Vi ska titta på hur det ser ut på upgrades. Vi har plus ett. Eller vi har 1-1 helt enkelt. För KG. Vi har inga upgrades. Vi har upgradesen snart klara. Så eftersom vi inte har några fortsatta uppgraderingar från KG på väg så kommer det vara lika troligen när de drabbas samman helt enkelt. Fem Hydras på väg. Roacherna är ute nu. Två Overseers. Helt enkelt ser jag nu. Hellbatsen är framme, kommer kunna döda de här Sörlingsarna ganska smidigt. Hydrosarna är ute nu och de är på väg. Den kommer... Jag sätter kör innan de är här, det var inte så vist. Om vi tittar på Army Supply. Ser vi att Lucky... JZ leder. Inte jättemycket, men lite helt enkelt. Och i och med att han har Roach Hydra mot Marine... En väldigt Marine Heavy armé så skulle jag säga att han ligger i en ganska bra position just nu. Han har tre baser, han har sin fjärde uppe nu, precis. Och KG känner för att han ska pusha ut. Och jag känner inte att det här kommer gå KG's väg. Och en väldigt fin ark runt. Och... Oj, vad händer? Jag ser att jag kommer kunna klina upp hela den där armén. Hans roaches är lite snabbare med Marinton nu. Marinton stimmar. Kan undvika lite. Och den lilla minan kommer inte göra så. Jag tror inte den minan kommer göra den största skillnaden i världen. Nej, kommer den inte. Och de här roachen och Hydrasen kommer kunna ta gamet. GG skriver KG. JZ vinner den här serien 2-0.